Hjärtligt välkomna till Sankta Katarina stiftelsen. En mötesplats för samtal över åsiktsgränserna, för tvärtänkande samtal i både livsåskådningsfrågor och samhällsfrågor. Jag som talar heter Michael Bjerkhagen och är direktör för Sankta Katarina stiftelsen. Jag hälsar er också särskilt välkomna till kvällens teologiska klubben. Och arbetsmodellen för samtalen i teologiska klubben, det är att den inbjudna gästen har formulerat en fråga. Ni vet att vi jobbar ju mest med frågeställningar här och inte så mycket färdiga svar. Och den frågan får hon möjlighet att utveckla, och sen så får panelen utveckla den frågan och borra i den. Och sen så får ni som auditorium också möjlighet att ställa frågor och borra vidare i frågan som är aktuell för kvällen. Sen vill jag också berätta att det här samtalet spelas in, men ni ska känna er trygga att ni som auditorium inte spelas in. Utan det är panelen som spelas in. Och de här samtalen, alla våra samtal på Katarina stiftelsen, kan man följa på Katarina stiftelsen med KATH, katarinastiftelsen.se, vår hemsida. Och där läggs de här samtalen ut ungefär efter ett dygn. Jag hälsar er varmt välkomna till kvällens teologiska klubben, och särskilt välkommen säger jag till dig, Pia Johansson, regissör och skådespelare. Och din fråga är: behöver Gud mirakler? Mycket, mycket spännande. Och jag säger varmt välkommen till er övriga i panelen, till jesuitpatern och rektorn vid Newman-institutet, Philip Geister. Sabina Koy som är präst här i domkyrkoförsamlingen. Och till Jan-Olof Fors, teologidoktor och programsekreterare vid Sankta Katarina stiftelsen. Varmt välkomna till vår gäst och vår panel. En applåd tycker jag alltid ska ge. Pia Johansson, varsågod. Ja, men tack så hemskt mycket. Hör alla vad jag säger? Ja, vad härligt. Först och främst vill jag ju tacka så väldigt mycket för att jag är inbjuden hit. Det trodde jag ju aldrig när jag konfirmerades i Umeå 1973 att jag skulle få sitta i en sån här fin församling. Det känns jätteroligt. Jag älskar såna här klubbar där man kan få dryfta såna här frågor. Och jag hoppas ju att med min fråga att ni ska gå härifrån med fler frågor och inte några svar. Då tycker jag det har varit en bra kväll. Ju fler frågor man har när man går härifrån. Det var också en av anledningarna till att jag valde att bli katolik. För när jag äntligen skulle konvertera så visade sig att jag fick inget svar på alla mina frågor som jag hade om Gud. Och hur det gick till och varför och så vidare. Alla de där frågorna man har gått och burit på. Utan jag fick bara fler frågor. Då kände jag mig att, ja men nu känner jag mig hemma. Man kan inte begränsa Gud. Men min fråga är ändå: behöver Gud mirakler? Och då måste man ju fråga sig först, ja, vad är Gud? Och hur ser man på Gud i så fall? Och vad är Gud för var och en? Och det är säkert olika för var och en vad Gud är. Och mirakel, vad är det egentligen? Om man skulle, jag googlade lite grann. Om man googlar på svenska på mirakel, då är det första man får upp, det är Björn Ranelids och Sara Lis Melodifestivals låt Kärleken är ett mirakel. Den kommer upp först. Sen kommer Prematurföreningen Mirakel och Lilla Mirakels webbshop. Eller Babybjörns bärselen Mirakel. Vi har Café Mirakel eller Marjas Mirakel, ett brett utbud av välgörande produkter för kropp och själ. Och tittar man sen på miracle, alltså det engelska ordet, då får man upp helt andra sökmoment, vad heter det? Resultat. Resultat, tack.
Och då kommer man kanske lite mera pang på själva mirakel och vad mirakel är för någonting. Att det är något uppseendeväckande händelse eller betraktat som övernaturlig eller ett gudomligt ingripande, som det står att mirakel är. Och så står det också: för att en person ska kunna helgonförklaras av katolska kyrkan fordras i allmänhet vittnesmål om mirakel. Dessa mirakel utgörs ofta ett bot mot obotliga sjukdomar. Jag själv är väldigt förtjust i mirakel. Jag samlar på mirakler, kan man nästan säga. Jag tycker det är inte övernaturligt, utan jag tycker det är mer naturligt med mirakel än onaturligt. Och det är väl också där, hur ser man på mirakel? Är det någonting som är övernaturligt eller är det någonting som är naturligt men som vi inte kan se, helt enkelt? Det finns ju olika former av mirakel. Det finns ju Maria apparationer, vad heter Maria? Uppenbarelse, tack. Det är så väldigt internationellt plötsligt. Och det finns Fatima, kanske ni har talat om. Bernadette Lourdes, miraklet i Lourdes, gick ju en film om det. Det finns en kyrka i en förort utanför Kairo där Maria uppenbarade sig. Det upptäcktes av två bilmekaniker som trodde att det var en vitklädd nunna som skulle kasta sig från taket. Men det var en ljusbild av Maria som visade sig fram och tillbaka under 2 år tid och sågs av väldigt många människor. Och så tänker jag på det här att jag har själv varit i Lourdes, Bernadette av Lourdes, miraklet i Lourdes. Och i Sverige så innan filmen så visste man ingenting om Lourdes egentligen. Men om man tänker att ungefär 8 miljoner människor, jag tror det är det, under 1 år skulle vallfärda till Skara, eller Skövde kanske, jag vet inte vilken, under 1 år. På grund av att det skett mirakel att Maria uppenbarade sig där och att det finns heligt vatten som kan bota. Så förstår ni hur man ser på det i andra länder. Men vi svenskar, vi är lite blinda för mirakel, tycker jag. Vi ser inte det som många människor ser i andra länder. Och det har fascinerat mig. Är det för att vi inte vill se, eller för att vi anser att det är resten av världen, de är inte vetenskapligt funktionerade så att de kan förstå att det bara är vetenskapligt som ligger bakom, eller vad är det för någonting? Och sen tänker jag så här, i Bibeln, allt det som skedde med de mirakel i Nya Testamentet bland annat, så var det ju aldrig någon som ifrågasatte på Jesu tid mirakel. Om jag missminner mig, ni får gärna rätta mig om jag har fel. Däremot ifrågasatte man ju väldigt mycket om Jesus var Guds son. Och det var väl det som var själva issuen, att han gjorde alla dessa mirakel, om det verkligen var Guds ingripande eller om det fanns andra mörka makter som var ingripande. Det diskuterar man, men inte att det själva miraklerna skedde. Det var inget man ifrågasatte då. Och då undrar jag också, när började man ifrågasätta mirakel som mirakel? Det tycker jag är en intressant fråga. Och det finns ju andra mirakel som människor har upptäckt, det är änglar och helgon som vars kroppar är begravda men som inte förmultrar, och det finns stigmata, ni vet det här när man får blod som rinner, eller man får hål i Padre Pio till exempel, ett helgon som hade sådana märken på händerna, och det finns ju helande och böner som hjälper. Och det finns blödande och gråtande ikoner och allt möjligt sånt som kallas för då mirakel. Och på något sätt så längtar vi efter mirakel i vårt liv. Men när vi väl hör om mirakel så är vi kritiska om det är ett mirakel. Och det undrar jag också om det är typiskt svenskt eller om det är hos alla människor.
Och skillnaden mellan naturligt och onaturligt, är det ointressant för Gud? Gud behöver ju inte låta sig bevisas. Alltså, varför sker då dessa mirakel? Och jag tycker ju att Gud helar ju, vare sig det är genom kirurgens hand eller förbönens hand, som jag tror på. Och jag måste bara säga det, att jag tror på Gud. Det kanske var, det måste man ju kanske klargöra. Jag tror på mirakel, jag tror också på Gud. Och jag tror på änglar, jag tror på helgon, jag tror på att det finns ett liv efter döden. Men då är frågan om Gud behöver mirakel. Och för mig är det mirakel, det kommer väl av ordet mira som betyder se. Titta, det där vet ni bättre än jag. Men för mig är mirakel att se det som Gud ser, att se det gudomliga och se det osynligt synliga. Och vi ser inte allt, alla ser inte allt, det finns några som ser vissa saker, men Gud ser allt. Så när vi ser det som Gud ser ibland, om som bara för ett ögonblick, så kallar vi det för mirakel. Men behöver Gud mirakel? Behöver Gud människan? Behöver Gud sin skapelse överhuvudtaget? Behöver Gud något? Kärleken är Gud för mig. Gud är kärlek. Så ljus söker ljus. Och Gud söker det gudomliga hos sin skapelse. Så jag tänker så här, om det finns en liten spricka hos människan, så sänder Gud in sitt ljus. Och det är allt som behövs. Men frågan är fortfarande, behöver Gud mirakler? Sug på den ni, om ni kan. Ska jag börja? Ja. Tack så mycket. Jag hade talat, när jag såg frågan, behöver Gud mirakler, tänkte jag, vad betyder den frågan? Jag tänkte, för mig, för det handlar så mycket om Guds bild och sådär. För det är klart att man lätt tänker sig att då hamnar man i det här farbror i det blå som på något sätt behöver någonting så att säga. Men jag förstår att det inte handlar om det. Jag tycker det är intressant att höra dig, för att jag tänker på ett, delvis på ett annat sätt, men ändå tänker vi lika. Och jag tänker så här, jag försöker hitta ett exempel att för mig är ett mirakel. Och du säger så här, är vi svenskar som inte vågar se mirakler? Men om man breddar det, ibland finns det de som ser någonting hos en människa som ingen annan ser. Någon som ser hos den utblottade heroinmissbrukaren på Sergels torg att det ändå finns någonting kvar där som vill leva. Men som alla andra skiter i, så går förbi. Men någon vågar se det. Det är för mig att se ett mirakel, om jag förstår vad jag menar. Att man ser någonting av, kallar det Guds kraft i den människan som vill leva vidare. Att våga ändå tro på att det går att genomföra någonting trots att så mycket talar om att det är omöjligt på något sätt. Att det är för mig, och det kan man tycka inte det är vardagsmirakler, men för mig så är inte det stort nog. Där hamnar jag någonstans. Behöver vi någonting utöver det, så att säga. Jag har själv inte haft någon personlig mirakelupplevelse. Och det kan man tycka är en brist hos mig så personligen. Men jag hamnar ändå i det här att jag tycker livet i stort är så fyllt av bitvis obegripligheter. Att det finns de som orkar trots allt. Som orkar ta sig igenom saker som jag aldrig skulle orka. Och att få människor ändå kan hitta varandra och älska varandra i den här världen som är fylld av så mycket smärta och komplexiteter. Det är för mig ett mirakel någonstans. Och det räcker, om jag säger så. Jag saknar ingenting utöver det. Men sen kan jag begripa att man kan värdesätta ett mirakel som mer av den arten som du beskriver. En gråtande madonna eller något sånt där. Jag är inte där personligen, helt enkelt. Men jag säger ingenting att det är ingenting emot det, så att säga. Men för mig så är det stort nog med, så att säga, vardagens mirakel. Så tänker jag. Och du var inne också på när, alltså i den bibliska världen så verkar det som att där har man inga problem med mirakel, och inte på Jesu tid heller. Men det är väl på 1700-talet med upplysningstiden.
Det är då man också ställer religion mot naturvetenskap, och då, där kan man säga att då finns det inte plats då heller för mirakel eller gudomliga ingripanden utifrån. Och det här påverkar ju också gudsbilden. Vi har ju Voltaire då med Candide till exempel. Och den romanen handlar ju om att man har en deistisk gudsbild. Att ja, det finns en skapare, men det är ungefär som en urmat, och den satt igång i det här urverket och sen lämnat det åt sitt eget öde. Och sen påverkar det också hur man börjar läsa de bibliska texterna. Alltså med en historisk kritisk bibelsyn med samma vetenskapliga ögon som man läser annan litteratur. Och då blir det så att då försöker man på olika sätt att förklara bort de här miraklerna. Och det tror jag också att på ett sätt är något positivt vi får vara med om då. På något sätt så har ju naturvetenskap och religion, tror jag, kompletterar varandra med lite olika spelområden. Så att det är farligt att börja, att man ska naturvetenskapligt börja försöka förklara och bevisa ett mirakel. Då tror jag man går bet. Och då kanske också miraklet går upp i rök. Och jag tänkte på Luther. Han är ju inne, du är också Luthers präst, men inne på det här som Sabina är inne på, att det är väldigt så att se det normala har karaktären av ett mirakel. När Luther ska förklara Gud som skapar, Gud har skapat världen, så börjar han inte med skapelseberättelse och hur man ska bevisa den, utan han pekar på att Gud är en levande realitet här och nu. Gud skapar fortfarande och är intresserad av ditt liv. Och öppna dina ögon och se att det är ett under eller ett mirakel. Jag är fortfarande fast vid ditt sätt att formulera frågan om Gud behöver mirakel. Det är roligt formulerat, tycker jag. Och det är alltid svårt att säga om Gud behöver någonting, som du sa också. Jag skulle kanske tycker jag att besvara frågan så att Gud behöver inga mirakel, Gud behöver ingenting, men kanske behöver vi mirakel för att komma till tron. Och jag tolkar Nya Testamentet så att mirakel under tecken, som Johannes säger, är till för att leda människor till tro. Så att det sker saker som gör att man att ögon öppnas och man upptäcker någonting som man inte har sett förut. Jag tror att mirakel kommer från mirare, ja. Förvånad och undrande. Mm. Och av den effekten, ups, vad var det här? Ja. Och jag tror att en mirakel för mig är en händelse som får den effekten på mig. Mm. Att jag tänker, ups, vad var det här? Och så tittar man en gång till och i bästa Fall öppnas ens hjärta för det gudomliga tilltalet i detta. Lite provocerande skulle jag säga, jag tror inte på att det finns mirakel överhuvudtaget som händelser som går mot naturvetenskap. Alltså som att, går att, mot? Ja, alltså som alltså, så att säga, inte på något sätt. Alltså förklara som, att förklara, det kan man ju inte säga eftersom vi har bristfälliga naturvetenskapliga förklaringsmekanismer. Mm. Men jag tror inte att det sker saker som principiellt är i konflikt med naturlagarna. Jag tror inte att Gud funkar så. Gud skulle skjuta sig själv i foten om Gud skulle funka på det sättet. Däremot tror jag, och det är lite grann det som Sabina var inne i, att tron eller allt det som sker i tron, kärlek och hopp, väcker krafter, kanske även på ett biologiskt eller kosmologiskt nivå, som skapar något nytt som vi inte kan omedelbart förklara med de naturvetenskapliga verktyg som vi har. Men att jag skulle påstå, bara för skojskott här, att om man hade bättre naturvetenskap, går det att hitta ett sätt att förklara det. Till exempel att människor blir friska på grund av att någon älskar dem, att någon ger dem hopp. Det finns kanske inte direkt ett naturvetenskapligt modell för att förklara det, men det händer och det är ett mirakel. Men man skulle kunna förklara det med kemiska och andra processer, medicinska processer, att detta är inte att Gud så sehr satt en stand-by-funktion på naturlager, gjorde något eget under tiden och sen satt på naturlagerna igen. Det är mot min uppfattning om Guds relation till världen. Mm.
Men då måste man ju fråga sig, vad är naturligt och vad är vetenskap och vad är inte vetenskap, precis som vi inte vet nu. Jag tänker på Nobelpristagarna nu, det här nya, man kan titta i mikroskopet, det är en ny upptäckt som gör att man kan se saker som man absolut inte kunde se förut. Alltså, i det minsta lilla så finns ju också en helt universum. Och det finns också andra liksom, vetenskapliga som vi inte vet någonting om, som också kanske gör att det är oväsentligt om det är ett mirakel eller inte, utan det kanske är Guds skapelse, eller det är Guds skapelse alltihopa. Men den förundran som de får när de tittar genom mikroskopet, är det ett mirakel eller inte i din tolkning? Det vet jag inte vad de ser i sitt lilla horoskop. Men jag tänker på, om vi ska ta, för du pratar ju också om det här vardagsmiraklet. Och det tycker jag också är, men jag ser det inte som ett mirakel, utan jag ser det mer som hyfs och vett. Alltså att man, det är klart att man ska se det som gudomligt, varje människas trasighet, att alla vi är ju, jag menar, alla vi här är ju, om ni har sett Lennart Nilssons film Ur ett barn blir till, så vet ju alla att det är så fruktansvärt svårt att bli till, att den där spermien ska hinna till ägget, och alla som dör under vägen, och även när de har väl nått ägget så händer det massor med saker som kan orsaka att man faktiskt inte blir till. Så alla vi som sitter här är ju vinnare, kan man säga. Och då kan man ju undra, vad var vår mening med att just vi blev till? Det är ju ett mirakel. Vi är ju alla levande mirakler i den bemärkelsen. Men det här miraklet som är bortom vetenskap då, som jag menar, till exempel att Maria uppenbarar sig, eller att någon blir frisk bara genom handpåläggning, eller alltså... Får jag bara fråga efter för att förstå rätt, alltså om du hade för 500 år sedan haft en mobiltelefon och pratat med en person som är några kilometer därifrån, då skulle hela medeltiden ha sagt, detta är ett mirakel. Ja. Eftersom vi inte hade någon kunskap om radio också. Nej. Men du skulle säga 500 år senare, det är alls ett mirakel, eftersom vi vet nu att det finns elektromagnetiska vågor och att det funkar ganska begripligt. Och återigen, min teori är, det kommer att finnas en förklaring för att Maria visar sig på det sättet, på ett sätt som man kan fånga i naturvetenskapliga kategorier, men det kan ändå vara ett mirakel. Ja, men varför är det viktigt att veta? Inte det är viktigt att veta. Nej. Jag tror, men du tar upp det. Du tar upp det. Ja, men du tar upp det. Du tar upp det att det är vetenskapligt, att det kommer att bevisas att det är vetenskapligt. Det skulle kännas tryggare för oss alla om vi visste att det Nej, var. Nej, det har jag inte sagt. Nej. Absolut, jag tycker inte att det känns tryggare. Jag tycker bara att det är oväsentligt. Jag tycker att det väsentliga är den här wow-effekten. Uh-huh. Att vi får i vissa situationer som du beskriver med hur ett barn blir till, får vi den här wow-effekten. Jag har klarat mig. Jag är vinnare. Jag har överlevt detta. Uh-huh. Och detta är i teologisk sammanhang det som Guds mirakelgörande för oss går ut på. Mm. Att vi säger wow, och sen öppnas våra ögon och sen börjar vi bli lite mer troende, som är alltid modigt ett mirakel, menar jag. Men inte att Gud säger, nu ska jag fixa någonting som är även om 500 år inte kan förklaras med naturvetenskapliga metoder, och om jag har gjort det, då kommer folk att bli väldigt religiösa. Det är för det första inte religiösa, och det gjorde de inte ens i Nya Testamentet. Nej. Och för det andra, varför skulle Gud strula till sin skapelse som han själv har lagt upp så, för att inte ens få den effekten som han vill, nämligen att folk blir lite mer flom. Ja. Men ta en sak som jungfrufödseln då. Alltså, är det viktigt att vi tror på att det är jungfrufödsel, eller är det oviktigt att det var jungfrufödsel? Det är intressant, för jag själv tillhör jag dem för vilka, om du skulle fråga mig rakt ut, så nej, jag tror inte på en bokstavlig jungfrufödsel. Om du skulle fråga mig rakt ut. Jag frågar dig rakt ut, tror du på jungfrufödsel? Och då är det många som säger, idag är det inte många, eller faktiskt svenska kyrkan, som tycker det är konstigt liksom, utan det är på något sätt rätt självklart att det är en mytisk berättelse som man måste hitta något annat djup i, och så vidare. Så där är man liksom inte ensam.
Däremot tycker jag att försöka komma på vad jag ska säga. Jo, men alltså med många andra, är det viktigt eller inte? En del kan säga att det är inte viktigt. Min tro är inte avhängig av det har hänt eller inte. Så det resonemanget för sig ofta. För andra personer, för vilka, för mig till exempel, det vet jag inte, det är klart man mognar och hamnar i olika faser, men det var en period när sånt var väldigt viktigt för mig. Att verkligen säga att nej, jag tror inte på det bokstavligt. Det har en annan mening. Jag ville manifestera att djupet i den här berättelsen handlar om någonting annat. Det var viktigt för mig. Inte för att folk skulle tycka att det var skönt att du inte är en knasig religiös person, utan att du är vetenskapligt orienterad. Det var inte det jag var ute efter, utan det var viktigt för min teologiska hållning att den här berättelsen handlar om någonting annat. Det blev, och det här säger jag utan att det är en värdering. Det är kanske många här som tolkar det bokstavligt, och det har jag full respekt för. Men för mig personligen blev det en för ytlig tolkning. Alltså jag kände att det berättelsen förlorade sitt djup om det handlade om det på riktigt, så att säga. Och det är det lite grann, när jag kommer tillbaka till det jag sa förut, att räcker inte med det vi har här? Alltså jag behöver inte ha den här ytterligare mirakeldimensionen, så att säga, för att fördjupa de här berättelserna. Det var en sak. Sen vill jag bara säga någonting annat, för jag tycker du kom in lite grann på det här med bön och sådär. Jag tänker på det när folk säger, tror du på bön? Tror du att bön hjälper? Sånt där uttryck. Och säga, alltså det är klart att om jag möter någon som har en hand och så kan du be så att min hand växer ut igen. Det är klart, jag tror inte på att det är så enkelt. Men däremot så tror jag att den här kollektiva vetskapen om att vi faktiskt ber för varandra gör något till den här världen på något sätt. Att vi har varandra i åtanke, vill det bästa. Det händer någonting i vår värld som är viktigare. Där jag tycker bönen har sin poäng, istället för att säga det hjälper inte att be. För det är inte det det handlar om. För mig återigen så är det större perspektivet, att bönens kraft ligger någonstans i att vi faktiskt gör det. Att vi faktiskt tänker på varandra, har varandra i åtanke och önskar varandra det bästa. Det är för mig storheten på något sätt. Men behöver vi Gud till det då? Behöver vi vara troende för att göra det? Det handlar mycket om Guds bild, så att säga. För mig handlar Gud, vi pratade om det i den här förra teologiska klubben, för mig handlar Gud, det är svårt att definiera. Jag säger som du sa i början. Jag hoppas ni går från här med fler frågor och öppningar. Men för mig handlar Gud någonstans, som jag ska försöka, om det som jag riktar mig till, det som är större än min egen förmåga någonstans. Mitt behov av att rikta mig utöver mig själv. Men du, får jag fråga efter, eftersom jag inte riktigt förstår det. Jag tycker att den existentiella tröst som jag kan få utifrån min tro hänger ändå på att detta som sägs där stämmer i ordets ursprungliga bemärkelse. De bibliska texterna. Ja, eller även om jag skulle få så att säga försöka se ett djupt existentiellt innebörd i frågan om jungfrufödelsen, då måste jag veta om det stämmer, därför annars behöver jag inte bemöda mig att hitta ett innebörd om det inte uttrycker någonting som är sant. Ja, men jag tycker att vi gör det hela tiden om jag ser om jag ska kliva in i ett dåligt skött flygplan av Zambia Airways och piloten säger, du behöver inte bry dig om den funkar, här var det trilligt eftersom det är det som det handlar om. Du eller är flott också, då kan man extra för, ja. Då kliver inte in eftersom det finns en koppling mellan så att säga, den fakticiteten och den politikheten av den utsagan och kvaliteten av detta flygplan och min förmåga att visa tillit till denna flygplan. Så därför tycker jag vi kan inte hålla isär det. Jag säger ett halv bibliska utsagor som pratar egentligen något helt annat än vad de säger. Och så att detta skulle ge mig tillit, det funkar inte för mig i alla fall. Ja, jag förstår vad du menar, för att bara ge en snabb replik. Ja. För jag tänker att jag kan förstå jämförelsen, men för mig personligen håller inte den jämförelsen. Jag tänker mer som att om min man säger jag älskar dig, jag kan inte kräva liksom flygplanet på något sätt, man får se dess konstruktion. Jag kan inte kräva att han på något sätt ska visa exakt påtagligt hur den kärleken är. Jag kan göra i handlingar förstås, men till viss del är det ett element av tillit. Att någonstans att han, jag får lita på det. Lite grann åt det hållet. Ja, men bara lite grann.
om du skulle aldrig få blommor eller aldrig få en farm eller alltså, av din man, då skulle du ändå undra hur ord och det hela hänger ihop. Och jag tror det som vi upplever som alltså, så att säga, bönesvar eller som bekräftelse av vår tro är ändå väldigt handgripliga empiriska saker. Och det tycker jag också det som Pia Wendex som kommer in, att det sker saker som gör att vi blir bekräftade och som liksom är övernaturliga, inte på det sättet att de bryter mot naturlagar, men att de öppnar oss dörren till till Gud. Ja, men det är något väldigt pålitligt och väldigt, väldigt realt. Men det tycker jag man kan, det budskapet om Guds kärlek tycker jag vi är skyldiga att ge varandra, så att säga. Att avspegla att den här världen är någonstans en god plats trots allt i min medmänniska. Återigen hamnar jag i det där att det som är mitt liv här och nu, så att säga. Men man är olika på den punkten. Och så tänker jag att även om man nu har en bokstavlig eller en symbolisk tolkning av olika saker, så kan man ju ändå vara enig om vad är det man ytterst tror på. Om vi tar med jungfrufödseln, om vi har en bokstavlig eller mer symbolisk, så är väl ändå, vad pekar berättelsen fram emot? Vad vill den säga? Mm. Jo, att det är något alldeles speciellt unikt med det här barnet som Maria kommer att födas. Och det är ju det som är det viktiga. Sen, hur vägen dit var. Ja, eller alltså också viktigt. Ja, det kan vara. Men, menar, men ibland så blir det, jag tycker inte det är oväsentligt att prata om det olika, men ibland så ser man inte att man ändå kan ha någonting som man kan ha gemensamt i sin trosupplevelse och sin erfarenhet. Nej, fast man vill på olika sätt förklara det. Får jag bara fråga som en lite hypotetisk fråga. Om det skulle visa sig att Jesus aldrig har funnits och Bibeln är skriven av en jättebegåvad person som förmedlar ett budskap. Skulle, och det blir alltså bevisat bortom tvivel, skulle kristendomen finnas kvar eftersom det är så otroligt mycket innehåll i detta, eller skulle det rasa ihop? Då skulle jag tänka så här, då skulle jag nog bli buddhist. Då skulle jag tänka så här, att den här fantastiska personen som nu utsåg sig vara Jesus och skriva den här historien, eller måste ju vara inkarnerad av någon annan gudomlig person som har då fått ner det här, och då är det förmodligen på ett annat sätt, men det är fortfarande lika stort, tänker jag. Att det är som Shakespeare, man driftar om det är Shakespeare som har skrivit Shakespeare eller om det är en annan person som heter, jag kommer inte ihåg vad han kallas för. Och det liksom blir ointressant för mig eftersom det är vad det är till oss. Det finns ju här, det är ju liksom. Men för mig är det också intressant att änglar verkligen finns, att det finns bekräftat, att jag upplever änglar, att jag har änglar närvaro, jag har beskydd, jag har, känner av Jungfru Maria, och att jag har, att jag känner att sakramentet är, som jag tar, är verkligen Jesu kropp och blod. Det är för mig jätteviktigt att det är det, alltså att det verkligen är det. Sen är det inte ett mirakel i sig kanske, eftersom Gud är där, och för mig är det som är. Alltså är det inte övernaturligt, utan det är för mig naturligt. Blev det konstigt? Ja, men får jag bara anskydda. Jag tycker att om Gud finns, om Gud finns och om Gud vill säga någonting, då han också förmågan att förverkliga det som man påstår konkret i denna värld, i form av en jungfrufödelse, i form av en uppståndelse, i form av saker som är obegripliga för oss. Annars är det bara en vacker historia. Annars är det en rolig uppdiktad bok. Om inte Gud i sitt eget så sehr närvaro i världen kan förverkliga det och därmed bevisa det där vi har, då är det ingenting att tro på. Men nu måste jag bara fråga, tror ni på de här miraklen då? Alltså, tror ni på att människor kan bli helade genom en handpåläggning? Tror ni på att Maria kan uppenbara sig i en ljusfenomen? Eller tror ni på att
ett helgon kan, eller en nunna eller en munk kan få blödande här. Eller är det, vad är det då om det inte är det? Jag skulle säga att jag för min del är ganska skeptisk till den typen av... Till allt? Finns det någonting? Jag tror att Gud är mycket större än vad vi kan ringa in och förstå. Men det är också att man ibland används de här sakerna också för att man ska... som lite, att människor ska effektsökeri också. Att det här behövs så att man ska tro på Gud. Nej, men om man personligen har varit med om det, har ni varit det? Jag har inte haft någon. Eller någon inne i närhet som har varit det. Det finns en, förlåt. Vem var det som sa att, jo, det var P.C. Erskild som sa det, att alltså, vi kan aldrig ta ifrån människor deras erfarenhet. Det är liksom grunden till vår, ja, till vår tro. Någonstans. Och ja, nej, jag har inte haft någon sån. Och jag kan tycka att det är ganska intressant, därför att den debatt som har varit tidigare riktad från, så att säga, nu använder jag generaliseringen, man säger icke-troende håll mot kyrkan, liksom, ni som tror på massa konstiga saker, och menar mirakler och så vidare. Och så har man liksom, så, men nu börjar det, känner jag att det finns en annan rörelse nästan, men du som jobbar i kyrkan, borde du inte tro på såna här saker? Så, och jag kan tycka att det är ganska intressant hur du har vänt, därför att jag kan inte ta ifrån en människa. Hur ska man kunna göra det? En upplevelse av någonting som har förändrat och varit en stark upplevelse. Men jag kan heller inte bli fråntagen min upplevelse av att jag blir stärkt i det som jag skulle vilja kalla tro. Just därför att jag inte tolkar dem bokstavligt. Men det är ganska intressant, tycker jag, att jag upplever det. Att det finns ett ifrågasättande nästan, att man, det här elementet måste till för att det ska vara tro på riktigt. Men då undrar jag, vad är då tro på riktigt? Hur ska vi definiera vad som är att tro, så att säga? För mig, och jag vill inte värdera det, för jag har mött tillräckligt många människor som... Jag hade en kollega en gång som berättade att han blev övertygad om tron på Jesu uppståndelse när han kom hem till sitt hus en gång som stod i brand, och han såg sin fru stå på balkongen som hade räddats ur lågorna. Då kände han att det var en sån stark upplevelse, naturligtvis förknippad med lättnad och med... liksom, det var ett mirakel på ett sätt, när det klarat sig. Och den upplevelsen kan man aldrig ta ifrån någon. Så jag försöker bara hitta också en självkänsla, tror jag, i att där jag personligen står, så att säga, och det finns ju många andra i mig också, att det är okej. Okay. Det är ingenting som behöver saknas eller... Sen kommer man förändras och växa och mogna som människa hela tiden. Jag vet ju aldrig vad som ligger framför i form av erfarenheter och upplevelser. Men där man kan ju bara utgå från där man står här och nu och det man har med sig i sitt livsbagage. Och där kan jag känna att det är... Jag behöver ingenting extra, så jag tycker livet är tillräckligt både komplicerat, mirakulöst, märkligt, oförutsägbart, svårhanterligt, men också fantastiskt som det är. Så. Det tycker jag med, men jag vill ändå tro på allt det. Kan vi bara definiera en gång till vad vi menar med mirakel? Jag tycker vi pratar om väldigt olika saker. Ja. Vad menar du med det? Ett exempel, alltså, om jag tänker på en person som jag har bråkat med och jag tänker att det är dags för försoning och jag träffar 10 minuter senare den personen på tåget. Chansen är enligt vanlig statistik 1 till 2 miljoner eller vad. Är detta ett mirakel eller inte? Jag skulle säga min definition är ett mirakel, eftersom det är fullständigt osannolikt och det är exakt det som ska ske just nu. Det är inte motnat, det bryts inga naturvetenskapliga regler. Men det är ett mirakel, eftersom Gud kommunicerade direkt genom en wow-effekt till mig, det säger här händer någonting som kanske bara jag ser, men som är fullständigt osannolikt, som bryter i min värld mot alla naturvetenskapliga regler, och det ligger också ett gudomligt budskap i detta. Så, men jag förstår att den definitionen som du kanske är ute efter är saker som inte någonsin kommer att kunna uttryckas i naturvetenskapliga termer. Man kan inte så beskriva detta som ett Undantagsfall eller som ett särskilt Fall auf. Det låter sich so in der Form als übertragen, Naturwissenschaft oder der Term. Und du pratest so sehr um die physische Händler, nicht um die Jörg mit Mail, sondern um die physische Händler.
alltså Maria så säga, som plötsligt dyker upp där. Det finns så att säga ingen, ingen ljusteori som förklarar detta. Är detta ditt begrepp av mirakel? Eller? Jag ställer ju frågan. Det finns ju olika sätt. Jag tycker det är jätteroligt att se hur ni ser på mirakel. För det gör vi ju alla på olika sätt. Det är det som jag tycker är intressant. Vad ett mirakel är för oss. Är det babybjörns selen mirakel? Eller är det att vi ser Maria på ett kloster, ett ljusfenomen? Så det är ju intressanta är ju era synpunkter på det, just det här med mirakel. Och mirakel, vad det är för er och om Gud behöver det. Så berätta om dina mirakel. Alla personer som nej, men alltså jag kanske... Behöver Gud dig? Nej, Gud behöver ingen människa. Jag tror att Gud behöver ingenting. Det är definitionen av Gud, men jag kan gärna... Varför finns du då till? Ja, för att ära Gud och älska Gud och älska mina medmänniskor och göra någonting kanske vettigt i världen. Men det skulle inte formulera i kategorin att Gud behöver mig. Nej. Men Gud är ju också relation och vill relation. Så jag menar, i den bemärkelsen behöver väl Gud oss också. Att Gud vill ju, kärlek kan ju inte uppstå så att säga, om det inte är en relation till någonting. Ja, filosofen i mig instämmer inte. Alltså, behov betyder liksom brist och Gud är inte bristfällig av filosofiska skäl. Ja. Men det är kanske en annan fråga, en mirakelskäl. Alltså, ja. Gud, om man skulle ta ifrån Gud hans leksak, mirakel, då skulle han inte sitta ledsen i ett hörn och gråta tills han får sina mirakel tillbaka. Alltså det är det som han inte behöver. Utan Gud behöver inte det. Men frågan är då kanske mer där, använder sig Gud av mirakel för att få oss till tron? Och det vet vi i Bibeln att det är så. Gud gör hela tiden mirakel. Men jag tycker att den här frågeställning om detta bryter mot naturlagar är en helt modern frågeställning som inte är relevant för en teologisk frågeställning. Eftersom det handlar om en abstraktion utifrån efter 1700-talet. Det är inte så som begreppet mirakel kom till, utan mirakel kom till att människor upplevde någonting som öppnar deras ögon för det övernaturliga. Det ingår inte i det bibliska förståelse av mirakel att 1700 år senare kommer en typ av naturvetenskap upp som inte längre kan hantera detta. Det menar jag liksom en främmande frågeställning. Ja. Men om man ser det så att det finns ljus och mörker i vår värld, att det finns kärlek och så finns det något som är motsatsen till kärlek. Och då tänker jag att alla människor som har ju sina trasigheter, det har vi ju alla, annars så skulle vi inte finnas någon anledning att vi var här på jorden och utvecklade våra relationer så att vi kunde bli läkta och hela i våra hjärtan och kunna ge kärlek och ta emot kärlek. Den villkorslösa kärleken som ju är så svår. Och om man då, för oftast när vi ser ondska i världen så säger vi att det är där någon annanstans och den onda människan, den pedofilen. Det är liksom, det finns ingenting som kan säga att det där skulle kunna vara jag. Eller det där skulle trasiga skulle kunna finnas i mig. Jag skulle kunna, om det finns något i mig som inte är läkt, som är lite trasigt, så skulle jag kunna mörkret få fatt i det så att säga. Via en relation eller via någon fel grupptillhörighet eller vad det nu kan vara för någonting som gör att jag utvecklar detta och blir en mörk människa då, eller vad man nu ska utveckla det i beteckningen ljus och mörk. Men och då, för att komma på rätt väg igen, så kanske det kan vara så att Gud använder miraklet ljuset, om man ser det som ett ljus, genom att träffa dig eller någon annan eller i en händelse. Och finns det ingen händelse eller ingen person, så kanske det är ett ljusfenomen, eller det är att jag plötsligt möter på den här killen på gatan som jag inte hade en aning om att, men jag ändå tänkte på och så vidare. Eller att jag genom gudomliga ingripanden får tag på just det som jag behöver för att kunna läka på det här trasiga som jag har i mig. Och det skulle man väl kunna kalla för ett mirakel.
Alltså att den sprickan som jag pratar om, att man skickar in lite ljus där, så kanske det börjar hända något, jag blir läkt. Jag är väldigt förtjust i tillvarons detaljer, liksom de små händelserna, de här små sprickorna där något litet ljus kan sippra in. Liksom. Det här, det lilla, det, för det är oftast där det sker någonstans. Om man nu, jag gillar ju på ett sätt begreppet mirakel. De här små sakerna som, vi måste ju utvecklas och förändras hela tiden som människor, det gör vi ju. Och att, inte alla. Nej, men jag tänker att så småningom ändå så, visst det finns exempel på, visst där det är i kompakt mörker, men jag liksom tänker att det, de här små, att, för jag tänker det är där du börjar med att säga att vi inte ser det som faktiskt ser, om vi är förblindade. Det är för mig, det är vi ju alla till mans liksom i vår tillvaro, vi ser inte liksom de små miraklerna som är, och visst man kan göra en, liksom klassiska termer, ser du blomman som växer, liksom, ser du den fantastiska himlen, liksom, varför stannar man inte upp och ser det vackra höstlandskapet och så, men det ligger ju mycket i det trots allt. De här små, och det här, att kunna se det lilla miraklet i sin medmänniska också, att det är men det är många som tycker att det blir för flummigt helt enkelt. Jag vet inte. Jag tycker återigen något annat användning av begreppet. Alltså att jag kan stanna upp och se om det här vackert, om det är underbart, om det är bra. Men jag tror det som Pia beskriver, förstår det rätt, ändå att man ibland blir medveten om att det finns konstellationer i mitt liv som öppnar just nu någonting som har varit fullständigt osannolikt att det skulle hända. Mm. Och därmed bryter mot alla naturlagar. Mm. Men det gör det inte eftersom det liksom ingen så ser jag äpple som ramlar uppåt mot himlen, utan liksom det är fullständigt osannolikt att detta kunde hända. Och det slår mig att jag tänker, hur, åtminstone jag tänker efter, hur är det möjligt att detta händer och att det händer mig just nu? Det tycker jag ändå en kvalitativt stor skillnad jämfört med att jag tänker, oj, det är en vacker höstdag och det är vacker. Det kan gå ihop de två sakerna. Ja, det är det jag menar, att de går ihop. Men varför sitter just vi här? Just nu? Varför blev det just den här, de här människorna? Vad har vi för kopplingar till varandra? Varför ville Gud att just vi skulle ses ikväll? Det är bra att Pia slänger ut den här frågan. För jag tror att det är många i auditoriet nu som är väldigt sugna på att ställa frågor till panelen. Och eftersom jag har mikrofonen i handen så skulle jag vilja ställa en fråga till Sabina och Jan-Olof. Jag förstod inte riktigt er definition på mirakler. Eller behöver ni inte definiera det för ni inte tror på det? Jag begrepp inte riktigt. Jag tänker mig att Gud, alltså människor kan behöva mirakel och uppfatta vissa saker som mirakel. Som blir alltså så att de kommer närmare Gud eller blir någon förändring i deras liv. Och vad är din definition på mirakel? Ja, det är detta en eye-opener, alltså en ögonöppnare. Wow, eller en ögonöppnare för Gud i tillvaron och även i mitt liv. Att det är en levande realitet. Och för dig då? Ja, men jag tänker, det du säger, jag tänker också att det är någonting som är i linje med som man tänker fullständigt obegripligt, men som faktiskt ändå sker. Men att det trots det inte bryter mot naturlagarna, utan det är någonting som ändå öppnar upp för en dimension som vi inte trodde var möjlig, så att säga. Men det jag menar är att det behöver inte vara en... jag menar, som är så förtjust i de här små upplevelserna, att för mig kan de här stora insikterna komma även i det absolut minsta på något sätt. Det behöver inte vara en fullständigt, kan man, upplevelse som är helt naturlig, som är naturlig, men som i sin naturlighet blir helt på ett sätt onaturlig för mig, därför att jag plötsligt ser det, om jag säger så. Men finns det möjligheten för dig att det kan vara häpnadsväckande, det håller sig till naturvetenskapens regler, men du blir ändå förundrad och tycker att du inte kan förklara det? Låt mig tänka. Ja, nu var inte jag som skulle tala om fråga. Nu går mikrofonen runt här och det, här har vi en fråga längst ner.
Tack Michael. Och tack panelen, det är intressant så långt. Jag vill bara lämna en kommentar när det gäller jungfrufödsel, som ofta blir en sån där fråga som man diskuterar. Och då kan jag säga det att jungfrufödsel finns i naturen. Det är bara det, en jungfru, alltså i partenogenes som det heter. En kvinna blir då en annan kvinna, inte en man. Och det är väldigt få som diskuterar det. Men, och nu är jag tillbaka till vad Filip sa om detta, det är 500 år sedan. Det finns varelser som byter kön. Så det där med att vi idag tror att vi ska förstå allting är fullständigt värdelöst. För det gör vi inte. Vi kan bara tänka oss då 500 år framåt i tiden vad vi tyckte var mer löst idag. Men det som är en viktig fråga, den som Michael tog upp, vad är ett mirakel? It's a miracle. Vi använder ju orden på väldigt olika sätt. Och frågan är om de mirakler som du, Pia, räknade upp, om det är sådana mirakler vi måste hänga upp vår tro på. Vilket jag inte alls tror. För livet är ett mirakel. Du var inne på det lite grann, Filip. Detta är, om man känner till mer och mer och bara tittar på årets Nobelpris, det är fullständigt mirakulöst vad man kan göra idag. Det där med att vi har en liten GPS i hippocampus som liksom talar om hur vi ska hitta hem när vi har tappat bort oss. Det är fullständigt otroligt. Om jag som ung student för 50 år sedan hade fått liksom veta att man skulle kunna titta på enskilda molekyler, och jag har hållit på mycket med mikroskopi, då skulle jag säga det kommer inte funka, eller det gör inte jag. Jag säger att vi vet ingenting nu. Det är som vår uppfattning om vad som ger oss tro, som var det som hände på 1700-talet, kanske något helt annat idag. Men vi ska ju inte tro att vi vet vad det är som gör att man kommer till tro. Och det där med mirakler, det är en fantastisk fråga. Men jag tycker inte det är viktigt. Så du plåga? Det är en fantastisk plåga, trodde jag sa. Det var väldigt intressant. Fråga. En bra fråga. Det kan vara en plåga också. Det bör inte vara en viktig fråga när det handlar om vi kommer till tro. Nej, det menar inte jag heller. Det sista jag ska säga var det att det här med handpåläggning som jag också var inne på. Det här är något som är ganska otroligt för väldigt många sjuka patienter väntar sig ett mirakel. Och sen står det i tidningen att hon kämpade men förlorade och så vidare. Det gör mig oerhört upprörd. Så är det någonting som man skulle ändra på, så är det den här tron på att det finns ett mirakel när någon är döende. Istället för att låta tiden ha sin gång och livet. Tack, och det var alltså professor i stamcellsforskning som talade. Får jag bara kort anknyta till det som Erna sagt och också försöka sortera lite grann bland de exempel som Pia har tagit upp. Jag skulle skilja verkligen mellan, låt oss säga, Padre Pio och hans blödande händer, hans sårmärken, och låt oss säga en Maria-staty någonstans i en kyrka som gråter. Och skillnaden skulle vara, dass man, vi vet till exempel att människor som älskar sin hund ser efter ett tag ut som sin hund. De andra, det är kanske ett banalt exempel, men att Padre Pio som älskade sin herre skulle få fysiska uttryck av denna kärleken är för mig ett mirakel på ett sätt, men samtidigt också ett uttryck för kärlek och kanske inte så övernaturligt som det kanske verkar. Medan kategorin en gråtande Maria skulle jag personligen ordna in i kategorin kuriosa. Det är liksom det saker man ser i en svar, det är lite spännande. Men jag skulle inte ens komma på tanken att klassa det som mirakel eftersom jag får inte någon den minsta wow-effekt. Jag blir inte mer religiös av det, jag tycker bara det är ju häftigt. De har liksom ett fantastiskt klockspel där på domkyrkan och så har de en gråtande Maria i den kyrkan och så finns det bra kaffe på de kaféer, så man går lite runt. Men vad menar du med att jag behöver inte bli mer religiös för det? Jag inte. Jag blir, men hur religiös kan man bli på en skala? Hur religiös är du? Är du 100%? På 100%. Ja, men jag menar, det är ju inte att använda mirakel som att bli mer religiös. Det tror jag är helt oväsentligt. Nej, det kan det inte vara. Det handlar väl om att komma... Men då säger du att Gud behöver mirakel.
Nej, Gud använder hela skapelsen och bland annat också mirakel för att göra mig lite mer en lite bättre människa och en lite mer troende människa. Det tycker jag är väl, vad annars? Alltså vad skulle annars vara poängen med för att få en wow-effekt. Det är lite trevligt, lite alltså att det är lite ögonöppnare. Filip, får jag fråga, ser du mirakel som Guds pedagogik? Är det ett pedagogiskt grepp? Ja. Så ser nämligen jag också. Som ett gudsbegrepp? Vad sa du? Nej, pedagogik. Pedagogik? Okej. Okay. Att Gud är pedagogen då? Mm. Ja, absolut. Men är det inte, tror ni ändå inte att trons ögon ser utöver det som vetenskapsmannen eller kvinnan ser genom mikroskopet? Att trons ögon har ett annat fält att upptäcka andra saker? Ja, absolut, naturligt, men jag tror det är betydligt mer klarsynt i naturvetenskap, och det tyckte jag var så fascinerande att gärna förklara. Låt naturvetenskapen fortsätta i 500 år till tills de hittar ord för att beskriva någonting, men tron ser redan att det är Gud som ingriper. Ja, det tycker jag liksom, det är, alltså ett mirakel är troshändelse, inte naturvetenskaplig händelse. Det är min enda poäng här. Mm. Ja. Och, ska också, och sen vill jag också till varje sak så här med att alltså, jag tror också på bönen och förbönen för sjuka, men det är klart att man ska akta sig för detta, att nu ska jag be för det och nu kommer du att bli helad. Men däremot så tror jag att det är väldigt viktigt med bönen och trons ögon, att den sjuke och lidande också är omsluten av Guds kärlek och omsorg. Och att det ska också kunna bära en människa. Har auditoriet några frågor så vifta, för annars så blir det bara. Här har vi en fråga. Håkan Söderqvist heter jag. Gud, om Gud behöver mirakel, men miraklerna behöver en trosmiljö för att kunna fungera. Gud gör ju inte mirakler för att liksom dra människor till sig genom någon slags billiga tricks. Och inte heller är det någon skillnad på, låt oss säga, som det talas om i början, varför sker det i lår och varför sker det inte här? Det beror inte på att man är mer korkad i lår den här, och utan det har ju helt enkelt att trosmiljön finns inte, och då sker det inte heller någonting i den vägen. Det talar ju Nya Testamentet om väldigt mycket. När Jesus kommer till en by eller en stad så kunde stå där att han gjorde ingenting där, han kunde inte göra någonting där därför att det fanns ett så pass starkt motstånd. Och jag är varje gång väldigt förvånad över att man tar upp jungfrufödseln som ett problem. Det är ju en grundbult i den kristna tron. Det står ju att om Jesus i vår nicenska trosbekännelse, att han är sann Gud, född av Fadern, före alltid, född av sann Gud och sann Gud. Och tittar man efter, ni har talat mycket om skapelsen här, men tittar man på de första orden i första Mosebok, så är det ganska märkligt att det är Guds namn som där används. I begynnelsen skapade Gud, så använder alltså hebreiskan ordet hashamayim, och det står i pluralis. För mig innebär detta, och jag tycker det kan vara en ganska god tolkning av Bibeln, att den heliga treenigheten är verksam redan i skapelsen. Tack. Vill panelen kommentera detta? Jag tänkte bara, det är Berna jag som sa för längst på. Nej, men det du sa, det är nog det jag försökt säga här, att hela livet är ett mirakel liksom, att det är, och att jag tänker på det du sa nu här, Jan-Olof, och att det finns liksom naturligtvis en stor fara i att be och gör Gud så att, för jag menar, vad gör vi med alla de som inte, som dör, som inte blir helade? Jag tänker det, om man på ett hospice där man sitter med en döende människa, miraklet där skulle, om jag ska försöka definiera ett mirakel, skulle kunna vara att en människa kanske kan acceptera att den ska dö och försöka kunna dö med någon slags frid i sitt hjärta liksom. Att det kanske inte, kanske dör man med ångest och djup oro, men det är också en verklighet som vi måste förhålla oss till. Det är därför jag måste lämna hela den här frågan, du frågar vad är ett mirakel, öppen liksom, därför att livet överraskar oss. Vem vet om en människa som ligger på hospice och dör med ångest och bitterhet och allt det, kanske någonting efteråt händer som vi skulle kunna kalla för någonting mirakulöst i förhållande. Alltså vi vet inte.
Gud är överraskningarnas Gud, så tänker jag. Men för mig skulle ett mirakel kunna vara det, att en människa på något sätt kan komma fram till att det här är det som blev mitt liv och det är okej. Okay. Det är, mirakler kan vara olika saker, men det är inom världsligt och det är begripligt någonstans. Ja. Tolkar jag det rätt? Ja, för mig är det så. Men det gör inte mindre miraklöst. Nej. Filip? Jag tycker att det är en urvattning av begreppet mirakel som ännu är mer precis än så, nämligen att någonting händer som är så, spränger så mycket gränserna av det som vi förväntar oss i en situation. Att jag tycker att vi ska använda olika Begriff för detta. Jag tycker att det var fint, vad du sa mit den Nationsmiljön, also att det är en miljö där man räknar med Gud. Händer mirakel, det betyder det händer saker som spränger det som vi trodde var möjligt. Men jag menar att det kan mycket väl vara saker som att en sån person som vi ber för blir faktiskt mot all statistik och mot alla medicinska indikationer frisk. Att den här cancern försvinner. Jag tror på det faktiskt, på samma sätt som på jungfrufödelsen och vad vi liksom annars kan dra in här. Men jag tror detta är står i sammanhang som vi sa med intentionsmiljö, men är också av en sån dignitet och en sån omvälvande karaktär att det förtjänar ett eget ord och inte bara liksom den allmänna förundran över livets schönhet eller under. För annars fyller detta ord inte någon funktion. Om liksom, vi ber för folk så att de lättare kan dö, det behöver inte begreppet mirakel för. Och så tänker man, vi pratar om mirakel, och i Nya Testamentet när Jesus gör det är ju under, framförallt hos Matteus, Markus och Lukas, men hos Johannes är det tecken, är det namn, det ord som används. Alltså tecken på Guds rike och vad Gud vill. Det är också intressant att vilket ord som används där. Nu ska vi se, vi hade en fråga här framme och sen längre. Jag heter Hans Sundberg, pensionerad diakon och bor på Stora Sköndal. Jo, jag säger en stycken MS-sjuk människa har blivit frisk och fyra stycken eller. Och det anser jag vara riktiga underverk. Och man tror att det ska fortsätta. Och min ögonläkare, som jag har sådana grönstar, alltså, så jag ser bara konturer av er som sitter, jag ser inte ansiktena. För det har jag 2 decimeter från. Vi är jättesnygga allihopa. Han sa till mig, min ögonläkare, inom 10 år, med tanke på de där MS-sjuka som nu håller på att bli friska, MS alltså, det är en sjukdom som heter multipel skleros. Mm. Vad är frågan? Ja, det vet jag inte. Men det är ett påstående alltså. Jag menar, överläkaren sa så här, att inom 10 år så kan vi få nya ögon, nya öron och vad du vill i hela kroppen. Det är det. Så talar vi om mirakel. Jag tycker det här är en mirakel. Tack. Tack. Nu har vi en fråga här nere. Anna? Det är en kommentar, ursäkta. Jag är otroligt irriterad med de som räknar med mirakel. En person som har cancer som är spridd i hela kroppen blir inte frisk. En människa som har MS, ursäkta mig, där stora delar av hjärnan är förstörd, där går inte det att göra någonting åt, men man kan stoppa förloppet och det finns nya fina mediciner. Men det där med att tron ska göra ett mirakel med sjukdom, det tror jag är det mest förödande och farliga vi har i samhället. Ja, eftersom jag förstår det riktigt sen mot mig, bara förtydliga vad jag menar. Jag menar inte att man ska säga till de personer som är dödssjuka av en sån sjukdom som du beskriver, att de ska alltså förtränga allvarligt i sin situation. Men jag tror att vi ska säga till dem att Gud är närvarande deras lidande och kommer att hjälpa dem på något sätt. Och jag är övertygad om att den typen av utomordentliga saker sker
även om de inte ska användas för att ge människor i en sådan situation en felaktig tröst. Det är, som du också citerade från Wikipedia, alltså bland annat naturligtvis en yrkesövertygelse, eftersom man kan inte bli helgon i katolska kyrkan utan att någonting sånt har hänt. Men det är naturligtvis helt riktigt i min uppfattning att det är felaktigt att så att säga förtrösta människor och förhindra att de kan bilda så att säga insikten i sin situation och i sitt öde eller sin framtid genom att med en så felaktig tröst. Det menar inte jag heller, och jag menar också att det, men jag tycker inte man ska förminska Gud genom att säga att det inte går. Därför jag har själv en väninna som har blivit friskförklarad, inte, man blir ju aldrig friskförklarad, men som har haft svår MS och nu är till synes helt frisk och har varit det i 20 år. Och jag har också en annan väninna som har blivit frisk från cancer och blivit frisk från beroende. Och jag har... Så att det finns. Och det tror jag på. Det är tron som har hjälpt. Guds kärlek som hjälper. Och sen kan man kalla det för underverk eller att det var just designat för just den här personens livsresa för att kunna hjälpa andra människor. Men jag tror att själva miraklet består, eller underverket består, i när Gud öppnar våra hjärtan. Vare sig det är det lilla vardagsäventyret eller det är det stora att man plötsligt ser Jungfru Maria på ett tak som kan hjälpa de människorna i den staden att komma till att få öppna sina hjärtan och släppa in Gud i sitt hjärta. Alltså släppa in Gud, och det är samma som kärleken då, i sitt hjärta. Och bli läkta och friska och kunna på så vis hjälpa andra. Det är för mig det sanna miraklet. Jag tror det är helt rätt och jag håller helt med. Det är bara det som är väldigt viktigt är att man hjälper människor under det här sista svåra steget. Och till Sabina ska jag säga då att det är oändligt mycket lättare, även om du också har jobbat på hospice eller vet hur det är med döende människor. De flesta dör inte i ångest. Nej, jag vet. Idag. Nej. Och det är fantastiskt hur den här vården har utvecklats. Och det som jag har pratat om, Katarina, många gånger under åren, det är just det. Ha inte denna rädsla för döendet. För det har blivit så mycket bättre. Mm. Liksom att man kan bota väldigt många människor med cancer. Mm. Nu har vi en fråga till här. Jo, Pia, du nämnde det här med i början av din föreläsning att i andra länder så är man mer, har man mera, kanske som du sa, trosmiljö, att man är mer benägen att tala om mirakel och att man beskriver det. Och hur vi i Sverige, vad har hänt med oss? Den frågan och miljoner andra frågor har du väckt. Kan du ta lite på det? Och ska jag ta dem? Svara. Hur då? Svara. Jag utvecklar mera. Jag menar, vad är det här i Sverige som gör att vi inte har likadant som i andra länder? Ja, jag vet inte. Om jag ska gå till mig själv, när jag var liten så var jag väldigt ute, mycket ute i skogen som litet barn. Och som litet barn så hade jag ett seende och ett hörande som att jag kunde se och prata med änglar och med Gud som en verkligen dialog. Och jag kunde komma in i rum och höra saker som sades och så vidare. Det tror jag många unga barn har. Men sen när jag liksom blev äldre så stängde jag det där för jag fick veta att jag var tosse eller jag hade liksom, det var onaturligt och det fanns, hade ingenting med Gud att göra. Och i kyrkan fick jag veta också att man inte kunde prata med änglar och så vidare, vilket jag gjorde, och då kände jag mig som väldigt konstig. Och därför så känner jag en sån, alltså jag kände att jag kom hem när jag kom till katolska kyrkan som har både änglar och helgon och Maria som jag då hade haft en dialog med under väldigt många år. Och då kände jag liksom att det kanske är att den svenska kyrkan har varit under en lång tid så, precis som du sa också, det har inte varit öppet att öppna upp liksom för det onaturliga eller det övernaturliga som nu håller på att hända. Så nu närmar vi oss mycket mer varandra. Och det gör också att det är en annan tid nu än när jag växte upp. Det är en annan tid. De unga människorna, de har mycket mera, är mycket öppnare för andliga frågor än
än vad vi var när jag växte upp och i Sverige överhuvudtaget i Norden än vad det var i andra länder där man har. Och det kanske har att göra med att vi är beskonade från krig och vi är beskonade från naturkatastrofer. Vi är beskonade från väldigt mycket som gör att vi har inte haft liksom behov av att hjälpa varandra. Eller varit tillräckligt fattiga eller haft det tillräckligt svårt som man kanske har haft i andra länder. Där det har... var kanske ens enda tröst att tala med en ängel på sin kammare. Jag vet inte. Mm. Kan vara så. Det var ju någon här som talade om en accepterande miljö eller en det var du trosmiljö som ja. Gör att man vågar komma ut som en som tror på mirakel. Det måste ju finnas en sak. Jag tänker det var ju inte så. För några år sedan så var det en liten flicka i Södertälje som var, jag tror hon var hårfrisör och så ja. Fick hon olja på, alltså det kom olja i händerna. Och hon fanns ju i en miljö där man bejakade det som ett mirakel. Och jag tror hon, när man intervjuade henne så förstod att hon förstod inte alls vad som hände, men hon var ju förundrad. Och det fanns en miljö runt om henne som var accepterande och bejakande. Och det tror jag betyder mycket det som du var inne på. Det finns en sådan miljö. För är miljön sluten och väldigt skeptisk. Jag vet inte om jag skulle berätta om att det kom olja i mina händer. Om jag skulle bli avkragad kanske. Jag vet inte. Alltså jag tror att det behövs en miljö runt om oss som bejakar detta. Sabina. Nej, men jag tror att Pia helt rätt att det är... att miljön påverkar oss. Ibland kan man känna att man bara sysslar med en massa teologisk, intellektuell akrobatik. Liksom. Vad leder det till egentligen? Liksom, det är klart att det finns en... Alltså, vet jag vad det är att verkligen vara utsatt? Att inte veta om jag ska leva imorgon? Om vet om mina barn kommer att överleva? Att jag har bara skitit vatten att dricka? Liksom. Jag vet ju inte vad det är. Det finns ju sidor i mig som är helt oerfarna och avstängda från... verkligt lidande. Sen kan man tycka att lidande är relativt och så vidare. Men i faktum så är det ju så. Vi är en liten del av världen som har det så här bra. Många lever under helt andra omständigheter. Men vad ska man göra av det? Det är så som det är på något sätt. Men vi får inte glömma att... Så att vad jag menar med det är att vi har naturligtvis inte alla svar. Alltså jag hade varit i en annan miljö, hade kanske tron på verkliga mirakel varit helt avgörande för mig för att orka leva till nästa dag på ett annat sätt. Så att den öppenheten måste man ha. Så visst är miljön helt avgörande. Som jag säger, den här miljön är också viktigt, det här öppna samtalet. Ja. Där vi också kan tala om att vi har olika uppfattningar men ändå respektera varandra. Och någonstans också tycker jag att det måste också finnas en ödmjukhet inför vad människor har för erfarenhet och vad man har upplevt. Och för annars så begränsar man ju också Gud och tror att jag sitter på hela sanningen. Och möten med Gud är ju att det är en mycket rikare dimension än vad vi bara som enskild människa kan fånga in. Ja, här har vi. När du tar, Ingrid Stjärna heter jag och socialarbetare här i Stockholm sedan många här har gått bakom. Jag tycker det lät lite grann, du undrade varför vi inte har en miljö där vi kan få tro på mirakler. Och så lät det nästan som om man kunde koppla det till protestantismen. Det är ju, man protesterade ju bevars den gången mot bland annat sånt här som kanske inte var tillräckligt bevisbart och som man ville ta ställningen ifrån eller mot. Och sen så sitter jag också och känner här, det är så kristet och ska naturligtvis vara väldigt kristna förtecken i våra diskussioner. Men jag sitter och tänker på en annan miljö där det är så självklart att vi inte förstår vad det är som händer. Jag tänker på de gånger jag har hört talas om eller läst om i buddhistisk miljö när någon hög präst i sådana sammanhang, jag kommer inte ihåg vad de heter för någonting, när någon dör så vet man i den kulturen att det kommer att finnas någon som fortsätter den prästens liv. Ni har säkert
hört de här programmen också uppe i Tibet och var det nu är någonstans. Där man söker då ofta en ung pojke och han finns någonstans och man hittar honom. Och man, det bevisas på diverse sätt att det är rätt person man hittar. Det där känns för mig som ett mirakel. Och den information jag har stött på verkar väldigt verklig. Man är, det är en grupp präster, vad de heter någonting, som vandrar i bergen och söker just den pojken. Och diverse bevis för att det ska vara han. För mig är det ett mirakel, så, bara för att öppna för lite mer än våra kristna tankegångar. Jag måste rätta dig på en punkt, Ingrid, ja. För att det är inte alls så att samtalen här måste ha kristna förtänken. Men de flesta av oss som arbetar i verksamheten är övertygade kristna. Jag menar bara att det här ja. Är som man vet. Ja, det, här, ja. Det är ju för att vi är kristna här. Jag tror, ja, Filip. Får jag bara anbjuda till det som du sa? Jag tycker det är väldigt viktigt därför. Alltså vi lever ju alla idag i en mer naturvetenskapligt präglad värld. Så vi sätter omedelbart ett naturvetenskapligt perspektiv på dessa frågor. Och det är, som du påpekade redan i början, ett väldigt ungt fenomen och ett väldigt begränsat fenomen som vi också är medvetna om. Vi vet att kunskapen för 30 år sedan var mycket mer begränsad och vi vet att om 30 år är det mycket mer bredd. Men vi lever just nu, men ändå gör vi så. Ja, och jag tror det som är så fascinerande med dessa miljöer, det rör sig i trosmiljöer, de öppnar också våra ögon för en annan verklighet som vi då söker efter signaler och hittar dem också. Ja, det öppnar sig något helt annat. Och jag tror att naturvetenskap gör det ganska mycket, det utesluter per definition en viss typ av erfarenhet. Ja, det här räknas inte och därför finns det inte. Ja, och sen ser vi det naturligtvis inte, eftersom vi redan innan det sagt, det kan ju inte finnas. Och det är en mycket begränsad inställning till verkligheten. Det jag vill säga var att man behöver inte vara kristen för att få ställa frågor här på Katarina Stipsen, men det förstod du. Flera frågor här i auditoriet. Vi arbetar ju med det öppna samtalet, jag tycker det har varit... är ett väldigt öppet samtal här och jag tror också på begreppsdefinitioner, att vi talar om vad vi menar så att vi inte talar förbi varandra i samtalet. Det tycker jag också ni har gjort här. Så nu går bollen tillbaka till panelen och till sist också till dig, Pia. Och ett mirakel behöver Gud mirakler? Frågetecken. Varsågoda, panelen. Är det nu vi ska sammanfatta igen? Ja. Nu ska vi ställa alla svaren. Ja, jag tänkte i samband med utifrån buddhismen då, vi pratar om här med att det finns händelser men också att det finns berättelser som kan öppna och vara extraordinära för oss. Och inom buddhismen pratar man om att symboler och sånt, att det är som ett finger som pekar mot månen. Och ibland blir vi så blinda att vi bara stirrar på det här fingret. Men det är ju ändå målen, det är ju ändå den gudomliga verkligheten. Att det finns olika vägar dit. Det tror jag. Sen kan vi också tolka det här fingret. Men också av den gudomliga verkligheten. Men allt det här är ju, tror jag, strävar mot det. Och igår så var det Yom Kippur, försoningsdagen inom judendomen. Och är det någonting som jag kan tycka som ett mirakel och mirakulöst som vi kan se, men kanske kan behöva se mycket mer om, att försoning och förlåtelsens möjligheter som ändå finns som man ändå inte kan förklara och sätta fingret på. Jag bara funderar på om man skulle vända på frågan, behöver miraklerna Gud? Behöver vi våra upplevelser av det stora i tillvaron, behöver de en... alltså en religiös kontext liksom, eller ett gudsbegrepp för att få sitt värde på något sätt. Och det tror ju inte jag. Så. Men däremot så tror jag vi ska vara rädda om våra upplevelser av mirakler. Så skulle jag vilja säga. Var rädd om din upplevelse av när livet, när ljuset bryter igenom de där små sprickorna. För det är en påminnelse om Guds närvaro någonstans. Även om vi behöver inte se det, vi behöver inte förstå det, vi behöver inte ana det. Men jag tror att vi alla
vet när det bryter igenom någonstans. Och den upplevelsen ska vi vara rädda om. Sen kan vi fortsätta prata om vad det är, definierar och så. Det är spännande, men jag tänker så här, det blir inte större än så, tänker jag, än när det bryter igenom. Var rädd om det. Ja, av filosofiska skäl håller jag fast vid min tidigare påstående att Gud inte behöver någonting. Men detta sagt så menar jag att vi möter Gud på ett privilegierat sätt i mirakel, i det som den mer exklusiva och den mer bredare Definition av mirakel, eftersom Gud är Überraschungens Gud. Dann kommer alltid mit något nytt, mit något som vi inte hade räknat med. Det finns alltid nya dörrar som öppnas. Gud är osannolik och Gud är underbar. Och på det sättet menar jag att Gud, att vara med om mirakel i våra liv är ett sätt att möta Gud, ett privilegierat sätt att möta Gud. Ja, då ska jag avsluta det här. Jag tror inte heller på att Gud behöver mirakel. Och jag tror inte Gud behöver något egentligen. Men det är kärleken som gör att vi finns till. Och det är så oändligt stort i sig att vi behöver varandra för att ge och ta emot kärlek. Och man behöver inte, jag tänker på det här med att vara vänlig. Det är också ett buddhistiskt citat, tror jag. Be kind whenever possible, it is always possible. Alltså, det räcker så långt. Däremot så tror jag att vi ska inte förminska oss själva. Att mirakel finns, och det finns också i den där lilla sprickan, men det finns också oändligt mycket större än vad vi någonsin förstår. Och att vi inte förstår det tycker jag är fantastiskt. Och jag tror på mirakel, både det lilla och det enormt stora. Och det är sant för mig. Och med det slutordet så riktar vi ett varmt tack från Katarina Stiftelsens sida till dig, Pia Johansson. Tack, för jag som tackar. Att du ville komma hit och formulera denna spännande och viktiga fråga. Och vi säger också tack till panelen, Filip Geister, Sabina Koi och Jan-Olof Fors. Tack till auditoriet också för att du kom hit. Välkomna tillbaka till Tanka Katarina Stiftelsen, mötesplatsen för öppna tvärvetenskapliga samtal. Tack och god kväll. Tack så hemskt mycket. Jag känner inte mer.